Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Idag står jag här med en trotjänare från 1975, en MF-135. Och vi ska ta och byta ut strålkastarinsatserna på den till LED-ljus eller LED som man brukar säga. Här har vi insatsen som vi ska montera. Och den kommer ut med en kabelstump och en standardkontakt här så att vi ska kunna använda originalkontakterna i traktorn. Sen medföljer lite olika typer av fästen och det finns ännu fler i kartongen här så att den kan passa lite av varje. Den har även med en sån här ring med tre fästpunkter som Volvo BM använder till exempel. Då börjar jag med att ta loss grillen här så att jag ser lite bättre vad jag håller på med. Så där. Och sen tar vi och monterar loss lyktinsatserna. Då ska vi se om vi får loss skruvarna här. De kan ju sitta fast som allt annat när man har suttit länge och det är rostigt och så, men här går det ganska bra. Sen sitter den även fast med en stjärnskruv här. Här innanför har vi kontakten direkt på lampan och den ska vi ju kunna återanvända sen. Den ska passa även på den nya lampan. Insatserna på MF-traktorerna, de har ju tre fästpunkter. Och de är ju spegelvända mellan höger och vänster sida. Så då gäller det ju att sätta de här fästena som är lösa och som man monterar själv. Då gäller det att sätta dem så att det stämmer i den sarg där man ska montera. Så därför är det ju bra att göra det först innan man skruvar isär alltihop här. Sen ska jag montera en här och en på denna sidan. De här fästena är förberedda för plastklips som man monterar här i. Så. Och i plastklipsen så kan man sedan skruva i skruvarna som man gör ljusinställningen med. Och som håller insatsen på plats. Så där. Då är insatsen klar för att montera. Då måste vi ta bort den gamla insatsen som sitter kvar i sargen. Då tar vi ut de här tre skruvarna. Det sitter ju fjädrar emellan här också så att insatsen vill ju åka inåt i samma takt som jag lossar skruvarna här. Sådär. Där kommer skruven och innanför skymtar man fjädern. Jag väljer att återanvända de gamla skruvarna för de passar väldigt bra här i sargen. Och så monterar vi insatsen i sargen. Så där. Man har monterat insatsen i sargen och sen får man ju efterjustera ljus när man har monterat den på traktorn och man ska ställa in ljusinställningen. Så att nu sitter den monterad här med tre fästskruvar. Då är det dags att koppla in den och skruva fast sargen på traktorn. I den här insatsen så finns det även parkeringsljus.
som sitter här nere. Och det är alltså längst ner om man ser den på rätt håll här. Och för att aktivera det så finns det en extra kabel här. Och vill man inte använda den så kan man ju bara isolera fast den här och så blir det som det var innan. Så där. Då är det dags att koppla in den. Då ska den passa här i originalfattningen. Och vi stoppar in extra kabeln här innanför grillgallret. Så där. Då är alla tre skruvarna i sina hål. Då har man fast dem lite lagom hårt. Så inte sargen spricker. Nu har vi ju bytt den ena insatsen till LED-ljus. Så för att jämföra här nu så ska jag tända den gamla först. Där har vi halvljus med den gamla och här har vi helljus. Och nu stänger jag av dem och så får ni se hur det ser ut när man tänder bara LED-ljuset. Där har vi halvljus, det är en väsentlig skillnad. Och där har vi helljuset. Nu ska vi visa först framifrån bara den gamla ljuset. Kommer halvljus och sen helljus. Nu kopplar vi på. Och det är en ganska stor skillnad. När man har gjort ett sånt här byte, då ska man passa på samtidigt att titta över kablaget så att man har bra kontakt. Så att kablarna är hela, att det är bra kontakt vid batteriet och att det även är bra kontakt vid generatorn. För om de grejerna inte funkar bra, då blir inte ljuset bra heller. Så jag tycker att man passar på att göra det samtidigt. Och med det sagt så önskar jag väl lycka till med byte av strålkastare och säger hej då.